var tredje, fjärde, femte, sjätte, sjunde, åttondel. För bråk det kan beskrivas som del utav en hel. För Fix och en kompis skulle dela på en pizza. En halv till Fix och en halva till Melissa. En tårta skulle delas i tre lika stora delar. En tredjedel i vad jag det fick Dragan, Git och Bea. En fjärdedel av kakan ville min gärna ha. Tre fjärdedelar kvar och de sparade ju jag. En cirkel som ska delas i fem lika stora delar. Varje del en femtedel, yeah, och jag menar. När cirkeln sen ska delas i sex lika stora delar är varje del en sjättedel, yes. Är ni med då? En pizza som ska ätas utav sju stycken barn och de får lika stora delar, får en sjundedel i var. En åttondel av osten ville musen käka upp. De sju andra åttondelarna, de käkade en puff. Bara del av en hel, del av ett antal med Will Will. Har du driftgollar och vill veta en tredjedel, dela upp i tre lika stora ögar, inte fel. Hur många blir det då då? Jag undrar. En tredjedel är då en boll, en av de runda. Tänjare och nämnare, begrepp som Hassan kunde. Förtäljaren den övre och nämnaren den undre. Berättar vilken sort bråket är. Till exempel fjärdedelar som var exemplet här. Fabian har sex tuppar och sig. En sjättedel är svarta, berätta han för mig. De andra de är vita, vita fina tuppar. Dela upp i sex lika stora grupper. Hur många blir det då då? Jag undrar men. En sjättedel är en och de vita de är fem. Säljaren berättar hur många utav delarna. Fem utav sex, fem sjättedelar, ja. Vi har med nio mackor, lille du slyck. En niondel med ost, det är just snyggt. De andra fick pastej och gurka på. Dela upp i nio lika stora grupper då. Hur många blir det då då? Ge mig en. Och under den är bråkstreck. En som är nämnare som är understrecket, check. Förtäljare och nämnare är viktiga begrepp. Och mellan dem finns språksträcket. Jep, du hörde rätt.